Tack så mycket för att ni lyssnade och kom ikväll. Jättekul var det. Ja, det är lite oprövat kort. Vi har gjort ganska många gigs här, jag och Andreas själva. Men nu var det ett tag sedan. Så senast vi spelade, då var det med en riktig trummis. Då blir man lite så här osäker på vissa grejer. Men det är ju skönt också. Okej, vi spårar något hår ner. Yeah.